kommunismens lov. Den är förnuftig och lätt att fatta. Den är klar. Du själv är för redlig att inte förstå den. Den är bra för dig. Ta reda på vad den vill. De dumma må kalla den dum. De smutsiga kallar den smutsig. Men den avskyr all smuts och hatar all dumhet. Förtryckarna brukar kalla den brottslig. Men vi vet bättre, för den gör slut på alla brotten. Den är ingen dårskap, den är ett slut på all dårskap. Den är inget kaos, den skapar ordning. Den är det enklaste som är det svåraste.